berätta om Kipec Pharmaceuticals affärsidé. Ja, vår affärsidé det är vi har utvecklat en rätt så avancerad linkerkemi som ligger till grund för att öka halveringstiden för olika läkemedel där det kan vara ett problem. Och den här linkerkemin är patenterad och vi har ungefär 15 patent och den växer patentförföljen och den här linkerkemin går då att frisläppa. Den har en frisläppningsfunktion så att i de många fall så vill du egentligen ha en frisläppning av originalläkemedlet för att öka effekten också. Mm. Hur ser er konkurrenssituation ut? Den ser gynnsam ut. Man ska aldrig vara ensam för då är det svårt att penetrera en marknad som inte finns. Men jag brukar säga att det finns en handfull konkurrenter av de två största. Ett danskt bolag och ett amerikanskt och de säljer inga licenser. Så att vi har en väldigt brett kunderbjudande till marknaden för läkemedelsbolag. Just vad det gäller frisättningsbar pegylering. Vad fokuserar ni just nu på inom bolaget? Det är väl två bitar. Det ena är uppskalningen av Unicliver och vårt modellprojekt QPG 1029 pegylerad liraglutid för diabetes och övervikt. Och det andra är affärsutvecklingssidan och framförallt fokus i Kina och få till en affär där. Mm. Hur ser utsikterna ut för branschen i allmänhet och speciellt och för ert bolag? Jo, det paradoxala är ju att trots tråkigheter med corona och så vidare så verkar det ha satt fokus på hälso- eller biotechbranschen, läkemedelsbranschen. Så att jag har ju sett ett ökat intresse och aktiviteterna i Kina till exempel är ju mycket stora och där också IPOs i Kina verkar ju slå världsrekord, det vill säga var flest i hela världen just det här året. Så att aktiviteten har ju ökat och intresset bland småsparare också verkar ju vara mer fokus och på grund av corona då. Och att man läkemedel kan ju faktiskt vara något väldigt gott. Stort tack! Ja, tack!